Så här gör vi Movember. Möt Jim. Han har hört en hel del om Movember på sista tiden. Och han vill gärna odla en mustasch och börja samla in pengar. Men vad handlar det hela om och hur kan han komma igång? Efter det som startade som ett samtal på en bar har Movember arbetat för att öka medvetenheten om mäns hälsa sedan 2003. Och varje år ansluter sig fler och fler Mo Bros världen runt, stödda av Mo Sisters, till kampanjen för att odla mustasch och engagera sig i en öppen dialog om mäns hälsa. Nu är Jim också med. Först anmäler han sig på movember.com och skapar en profil. Här kan han ladda upp foton, be om donationer, kontakta och dela med vänner och hitta information om mäns hälsa. Jim kan också bilda ett team med vänner eller kollegor. Det finns 5 regler som Jim måste följa. 1. Varje Mobro startar Movember slätrakad. 2. Under hela månaden Movember ska varje Mobro odla en mustasch. 3. Inga helskägg, inga getskägg, inga lösmustascher. 4. Mustaschens kraft ska användas för att inleda samtal om mäns hälsa och för att samla in pengar. Och 5. Varje Mobro bör alltid uppföra sig som en sann gentleman. Jim odlar sin Mo med stöd av familj, vänner och kollegor. Varje dag lägger Jim upp foton på mustaschens tillväxt och kollar hur det går för andra Mobros. Samtidigt lägger han upp information om mäns hälsa för att sätta igång samtal. Och när fler människor börjar donera växer Jims insamling ännu fortare än hans Mo. Och medan Jims Mo växer till sig bestämmer han och hans team sig för att delta i ett lokalt galaparty och tävla om att bli den Mobro som har den mest spektakulära maskeraddräkten. Jim är rätt säker på sig själv, men ställd mot 2 Charlie Chaplin, Hulk Hogan och Village People blir konkurrensen tuff. Jim är verkligen glad att han odlade en Mo. Missa inte chansen att vara med. Besök movember.com. Anmäl dig idag. Engagera dig och samla in pengar och öka medvetenheten. Tillsammans kan vi hjälpas åt att förändra bilden av mäns hälsa, mustasch efter mustasch.